Välkomna till Wallenstams bokslutsfilm för kvartal 3 2018. Vi står här i Wallenstams fastighet mitt på Avenyn. En fantastiskt fin och ombyggd fastighet där Convendum har hyrt in sig. Lokalmarknaden är väldigt stark i Göteborg. Vakanserna är rekordlåga, varpå naturligtvis hyran har en väldigt positiv utveckling. Convendum, som jag nämnde om, har också Wallenstam efter kvartalets utgång fått förmånen att gå in som delägare, då vi ser att coworking-konceptet är någonting som ligger i tiden där vi kommer dra många fördelar av ett samarbete oss emellan. Men välkommen upp, så ska jag och Susanne berätta mer om bokslutet. Jag välkomnar upp då några våningar i denna fantastiska miljö på Convendum. Wallenstam, som jag sa, går fantastiskt bra. Vi ser ju effekterna utav vår affärsidé. Vi har våra kostnadseffektiva nyproduktion av nya hyresrätter. Vi har kommersiella fastigheter i innerstan i Göteborg. Allt detta samlar vi i en effektiv förvaltning där engagerade och fantastiska medarbetare drar sitt strå till stacken varje dag. Detta ser vi nu effekten mer och mer i kvartal för kvartal. Men nu, Susanne, så skulle det vara spännande att höra lite mer kring siffrorna i bokslutet. Ja, några spännande saker. Ja, det vill jag gärna berätta om. Om vi börjar med vårt förvaltningsresultat så kan jag återigen säga att det är en förbättring, och det här gånger med 22% jämfört mot föregående år. Och i pengar är det 137 miljoner bättre förvaltningsresultat. 125 miljoner av de här kommer från vårt driftnetto, så det är en driftnettoförbättring. Där 100 miljoner kommer ifrån just vår kostnadseffektiva nyproduktion som du pratar om. Så vi har flyttat in i 965 lägenheter under de här 9 första månaderna. Och 116 under just bara det här sista kvartalet. 300 lägenheter av de här är sådana bostadsrättslägenheter som vi har valt att ombilda till hyresrätter. Och de kommer in nu med ett väldigt fint förvaltningsresultat och är fullt uthyrda. Vi påverkas också positivt i vårt finansnetto. Det är positivt med 12 miljoner jämfört mot föregående period. Och vi har en snittränta som är så låg som 0,98 nu när vi går ut till det här bokslutsdatum. Och anledningen till detta är att vi har valt att förra kvartalet, som jag pratade om då, att vi löste upp gamla dyra räntederivat. Vilket innebär att vi får de här låga snitträntorna, och där vi nu faktiskt börjar se effekten av dem. Om man nu kollar på bara isolerat det här tredje kvartalet så ser vi att vi har nästan till halverat våra räntekostnader. Trots att vi faktiskt har 3 miljarder i högre snittskuld. Så det är fantastiskt roligt att se. Någonting annat som också är roligt, det är att elpriserna och elcertifikatpriserna har stigit upp till rekordnivåer. Vi har inte sett de priserna sedan 2012. Men som vi tidigare har sagt så är elmarknaden väldigt volatil. Det kan lika gärna gå ner som att det går upp. Därför är anledningen att vi inte rör våra värderingar egentligen på våra vindkraftverk. För där har vi tidigare skrivit ner. Men vi vill se att det här marknadsläget är så pass stabilt, och då kommer vi återkomma under nästa kvartal hur det påverkar vår värdering. Som du sa där, Susanne, så är elmarknaden väldigt volatil. Och det var därför en av anledningarna varför vi ville bli självförsörjande, och då självförsörjande självklart på grön energi, när vi tog beslut om att gå in i vindkraftsbranschen. Och då är det ju att går priserna upp, ja då tjänar vårt vindkraftsbolag mer. Men vi vet ju också att det kostar mer i elkostnader för våra fastigheter. Så på så sätt så säkrar vi vår egen kostnadsmassa i bolaget genom att vara självförsörjande på grön energi. Ja, och vi kommer fortsätta skapa så här fina värden. Ett tecken på det är att vi fortsätter att starta nyproduktion. Vi skapar ju även värden i våra befintliga fastigheter givetvis. Men under det här kvartalet har vi startat hela 440 lägenheter, och totalt under det här hela året har vi startat nästan 1100 lägenheter. Så nu har vi nästan 2100 lägenheter under produktion, och de kommer sedan ticka in med ett positivt förvaltningsresultat. Ja, det är ju fantastiska siffror. Detta
är summerat helt strålande helt enkelt. Men vi går nu in i sista kvartalet för affärsplanen. Vi har ju som mål att i genomsnitt generera minst 10% substansvärdestillväxt varje år under den 5-årsperioden. Just nu ligger vi under 2018 på rullande helår på 10,6, vilket gör att vi känner oss väldigt nöjda och känner oss väldigt tillfredsställda att vi är på väg in på målrakan. Detta gör ju också att vi just nu sitter i en intensiv arbetsperiod med att jobba fram en ny affärsplan för Wallenstam de kommande åren framåt. Och det känns som en väldigt spännande arbetsuppgift. Jag kommer presentera detta i december, vad vi har kommit fram till, och det är väldigt spännande att jobba med affärsplaner, för jag tror att det känns väldigt tryggt för alla intressentgrupper kring Wallenstam. Det kan vara aktieägare, det kan vara kreditgivare, det kan vara medarbetare, eller ja, i stort sett alla som på något sätt berörs Wallenstam. För då vet man vad man har Wallenstam. Det här kommer Wallenstam jobba med under en tid framåt. Och så får jag och Susanne den trevliga uppgiften att stå och berätta, ja, vi klarar detta. Och det känns ju fantastiskt trevligt. Jag har fått förmånen att göra detta i 30 år, att få leverera det vi själva har lovat. Och det hoppas jag och tror på att vi fortsätter att göra även framledes. Så tack så hemskt mycket för att du lyssnade. Och så ber vi att få återkomma vid nästa kvartal. Tack. Tack.